Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det så att vi lirar en deathmatch i Fortnite. Jumbo Meal hade varit schysst och suttit och pillat lite i Creative och byggt ihop en helt egen bana. Han hade byggt massa hus, massa gångar, spawnpads, allting. Det var galet roligt. Vi körde 10 minuter. Flest kills och assists vann helt enkelt. Asroligt, vi var 10 pass. Det var Sar, Kevin, Goldfish, Jumbo Meal, Timmeling, Cassidy, Ghetto, jag, Skäggfobi. Jag tror det är någon jag har missat och jag ber så jättemycket om ursäkt till den personen. Förlåt mig, jag sitter och räknar direkt i huvudet. Men det var askul, vi hade svinroligt. Vill ni se mer såna här games så glöm inte kommentera det där här nedanför och glöm inte tumma upp hela videon också. Så får ni ha det bäst, ha det gott, hej. Vi dödar inte varandra direkt då, tycker jag. Nej, det är bara löpa iväg. 10 sekunder, jag räknar. Räknade till 5. Till 35, till 35, till 35. Ja, på klockan. Det är 35 på klockan. 9.46 står den på nu. Jaha, det är en 35. Jaha, den 35. Ja, för det var ju en... Det var ju en som var satt på... Den andra till vänster också av mig. Ja, jag tittar också på det. Jag bara, vad fan ska vi äta det så länge? Vad höcker alla andra? Nej! Okej, nu kör vi! Ah! Du satt där bakom och kampade. Ja. Jag tänkte ju att vi skulle vänta till 9.35 och det tänkte jag att jag kollade på fel. Ja, förlåt, jag kanske var lite snabb. Jag kollade på den här 3.36. Jag tittar också på den. No! Det är ju som att man får inte förstöra grejer. Det jobbigaste är att vi inte har någon sniper. Oh, you scattered it, lass. Ja, just det. Det är det som är lite dåligt också, att man inte kan ha sönder väggar och sånt där. Ja, precis. Ja, jag är ju den enda i och med att jag har skapat världen. Wow! Nej, jag kan inte bygga här i. Fan, Sandro! Jag kan inte bygga väg! Hej, Jumbo! Hej! Jag fattar inte hur du kunde skada mig så mycket utifrån faktiskt. Jag fick en headshot. Ah! Ja, det måste du ha fått. Och den jäkla spawnpadden är ju den värsta som finns i hela världshistorien. Nej då. Den som är jävlar, mitten av hela. Oh, headshot. Ah! Försvinn! Ja, det är nog vapen också. Aj. Alla är ju ställda. Helvete. Vilket kaos det här. Det är kul, Klaus. Jävlar! Skrämde sönder med din camper. Nej, jag letar ju efter en. Men du, Skäggfobi, ska vi möta den hela tiden? Ja, jag tror det. Måste ge dig komplimanger för din fina bana, Jumbo. Ja, det var jättefin. Tack! Som kom cast tillbaka såklart. Ja, det är där man hinner ju inte heala när man är så här många. Nej. Du slöper ner rätt meningslöst, känns det. Nej! What? Oh, jävlar! Nej. Man hinner få ett kill, sen dör man efteråt. Jag har 13. Nej, tror jag har 13. Ja, fast är inte det från förra? Jo, det är från förra. Ja, jag vet. Men vad fan, låt mig vara. Jag vill inte låta dig vara för fan. Kommer jag spåna här? Biffar för någonstans. Nej, det är bra. Jag kanske inte borde spåna kanske. Nej, det kan du inte borde. Det kan vi alla säga att du inte ska. Ja, men jag kommer inte ut i det här huset. Jag letar också efter en utgång just nu. Jävla tyst. Åh nej bror, älte. På en camp och bat. Alla är ju i samma hus också. Nej, jag fastnade. Cassidy får heal. Cringe. Fan, är ni alla på samma ställe? Jag bara skottar. Ja, det verkar så. Chaos. Jävlar! Det var du, ja. Nej! Hur låg är du inte? Det där var verkligen så hårt. Nej!
Hur låg har du, Jumbo? 30. Hur långt? Men jag tror att första skottet så har jag fortfarande healing på. Hur långa är rundorna? 10 minuter. Nej. Den är 50 kvar. Åh, Cassidy är låg. Aj, aj! Jag har bara blivit där av skit och... Va, jag står ju i mitten helt uppe. Det är bara gå in i mig, vad gör ni? Sandro. Ja, men för fan. Ah! Jävla gräshoppa. Jag kan inte använda min slöt. Jag har fått 5 kills utan att dö. Jag är fan. Nej, men Jumbo, går det inte uppåt samtidigt hela tiden? Utan att dö? Nej, det gjorde inte. Alla på skettorna. Alla på skettorna. Nej! Jo. Jag har fått 5 kills utan att dö. Man kan köra, ja, men då ska alla ta skett. Ja, du, kan. Det började som en free for all. Alla slutade som något helt annat. Det var typ barnmobbning istället. Alltså, visar man sig öppet någonstans där det skrev på. Ja, ja, verkligen. Åh, oh, hejsan Jumbo. Men det är skönt, jag behöver inte visa mina byggskills. Det är det bästa, Tim. Jag fick åka, var det? Men vad fan ska folk skjuta på mig? Och så kommer Cassidy. Alltså, jag tror att 8 spånplattor räcker gott och väl, alltså. Fan, kom du ifrån då, Kevin? Varför hittar du? Varför kan du inte bara dö? Du måste ju som Battlefield är det smäll ju överallt. Ja. Fantastiskt. Ja, det här gillar vi. Alltså, jag har skott överallt. Jag är lite dålig på att ta mina slurps. Aj, vem var det som träffade mig i luften? Mina 2 infinite slurps. Vad fan, tar du 2? Jag råkade plocka 2. Ja, det gör vad i helvete ska alla skjuta på mig för? Well, I might need another one. Säg han som sköt mig. Fan, sluta hoppa! Han drog oss ett tur, alltså. Vad fan är det för vapen? Det var inte Sandro, det var jag. Nej, jag fick det. Ja, du fick mig. Sandro fick mig. Ja, jaha, då var det någon annan jag sköt. Det är jättebra. Så en jävla... Det hade du verkligen. Ja. Nej, jag trycker på byggknappen hela tiden! Herbari! Nej, Tim. Kill Jumbo, he's cheating! Åh, oh, Jumbo. Ja, du, det är mycket folk där, kanske inte är det Joss. Jag hör folk. Vad är det för jävla vapen? Vad fan? Nej! Sketto! Var kom du ifrån? Jag spånade här inne! Och där inne var det. Men ligger, det var fan alltså, ligger, lite tyst där. Spring. Nej. Ingen spån. Ja. Okej, vi spånar. Jag stänger in dig istället. Ja. Men då! Nej, men driver du! Men jag har ju något jävla megavapen. Var kom du ifrån, skägget? Du bara stod där uppe. Ja, jag har stått där ett tag nu. Fan, vad snart det kommer när jag dör den. Hur låg är du, Jor? 68. Ja, jag är hela 13. Alltså. Lilla spawncamper, alltså. Vad fan säger du? Kom upp bakom mig, lilla vida. Jag spawnar dig. Sitt ner! Kan någon sparka ut den här 12-åringen? Kevin 10. Ägg du. Kevin. Sitt ner. Alltså, Sar är så koncentrerad. Man har inte hört han på as länge nu. Try hard mode. Ja, verkligen. Jag är bättre att ha en Simon också. Nej, jag försöker bygga hela tiden. Ja. Så kommer vi Cassidy. Det är var sketto, helvete. Alltså jag ska inte börja skjuta på dem om jag är låg. Det här vet jag inte hur det blir, Kevin. Det blev, du spawn killa mig fast jag tog dig typ. Nej, men 3 tror jag. Men den här banan är nog lite för liten. Ah, sketto. Nej, jag tycker den är rätt lagom ändå. Spawn protect, alltså. Det var spawn protect.
Ja, det är någon jäkel som kampar en speciell spanare. Ja, men det är ju Timelin. Ah! Jag märker det. Nej! Hey. Bara. Fan, också. Jag satt upp och hyllade faktiskt. Jag var ju så nära på hålet typ. Ja, det var Sar som stod i det där huset. Ja, det var det. Och här står ju någon som spawnkampar deluxe alltså. Nej då, jag tog över Sars ställe. Alltså caset är så jättelågt. Ah, vad jag missade dig Sar alltså, varenda skott. Du var lite. Alltså, 18. Överallt. Men för helvete Jumbo. Oh. Jag spånade där nere. Ja, jag hörde det. Så alltså, räknade till 5 innan jag började döda dig. Jag fick inte dricka min slurp. Nej, skägget. Vad fan har du? En S? Hur fick du en tack? Det låg en tack uppe. Jag har också en tack. Ej! Det här är slut! Jag vann! Jag kom inte sist! Fyra! Fan, jag kom inte sist heller. Hur fan kan jag komma sist? Kan jag komma sist? Jag har 13 kill, så då var du sån med bungare. Kör en till! Ja, en till. Ja, det var skitkul. Bra jäkla map, Jumbo, alltså.